11 kom moderatledaren Ulf Kristersson till talmannens rum i riksdagen. Och en timme senare bekräftade Kristersson på en pressträff att hans försök att bilda regering har misslyckats. Jag är fortsatt beredd att bli statsminister och leda en regering som består av hela alliansen, av enbart Moderaterna eller av de allianspartier som kan och vill ingå i den regering som jag leder. Men jag har idag meddelat talman att det i nuläget saknas förutsättningar för alla dessa alternativ. Ulf Kristersson riktade samtidigt hård kritik mot Annie Lööf och Jan Björklund som igår sågade de regeringsalternativ som Moderaterna presenterat. Båda de alternativ som Ulf Kristersson nu lägger fram handlar om att alliansen ska regera i samarbete med eller i nära samverkan med Sverigedemokraterna. Och det har jag sagt före valet att det vill inte vi. Jag tycker att det var beklagligt att vi landade här. Vi försitter en unik möjlighet att skapa en ny regering och en ny politik. Det tycker jag är dumt och dåligt. Efter Kristerssons framträdande kom talmannen ut och sa att han imorgon kallar till en ny runda med de andra partiledarna eftersom Kristersson huggit i sten. Jag konstaterar bara att han till mig har rapporterat utifrån sina sonderingsinsatser att han inte bedömer att han har förutsättningar att samla stöd för en regering som kan tolereras av riksdagen. Det vill säga, han har inte gett mig något förslag som jag kan gå till kammaren med. Imorgon eftermiddag räknar talmannen med att kunna berätta vem som nu får i uppdrag att sondera möjligheterna att bilda regering. Det mesta talar för Stefan Löfven, men talmannen vill vänta med beskedet. Alltså jag är ju lite fyrkantig och lite jurist och då tänker jag att man ska hålla på formerna. Och då tycker jag att innan man ger nya sonderingsuppdrag så ska man ha en talmansrunda och samråda med partiledarna. Därför att det är ändå den modellen som vår svenska form av regeringsbildning bygger på. Ja, hur stort är det här nederlaget för Kristersson och Helena? Ja, men det är ett stort nederlag, men eftersom alla samtidigt har förutspått att det skulle bli väldigt svårt att bilda regering så är det ju ingen som är överraskad. Och man måste ändå konstatera att Kristersson, som ju har utnämnt sig själv till den vuxna i rummet, höll den linjen ganska väl idag ändå. Han föll inte in i det här tjafsande till exempel om när och var han presenterade förslagen för de andra alliansledarna. Och han hade ändå en ganska ödmjuk attityd till både Centern och Liberalerna, kanske i hopp om att de ska ändra sig om han skulle få chansen igen. Mm. Du, imorgon så inleds alltså en ny talmansrunda. Vad kommer den att leda till? Ja, det troliga är ju precis som vi hörde här att bollen nu rullar tillbaka till Stefan Löfven som får i uppdrag att undersöka om det finns möjlighet för en socialdemokratiskt ledd regering. Och nu är det ju många som drömmer då om en regering bestående av Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Liberalerna och Centerpartiet. Men ett av problemen med en sån regering är att den då måste släppas fram av Vänsterpartiet och Jonas Sjöstedt lär ju ställa krav. Vilket kan bli svårt då för Annie Lööf och Jan Björklund att förklara för sina borgerliga väljare. Och sen ska då dessa fyra partier dessutom komma överens om politik och det lär inte heller bli det lättaste. Mm, så att det troliga är att det blir ett nej igen? Ja, om nu Löfven får det här uppdraget så är det troligast att Centern och Liberalerna säger nej, som det ser ut just nu i alla fall. Det känns som att det krävs något magiskt trick för att de ska komma ur den här knipan som de har försatt sig själva i. Vi väntar på magin. Tack så mycket, Helena.